4, 3, 2, 1, kör! Höger fram minus halvlång. Till kort vänster 5. Till höger 4 plus. Till vänster 5. Öppnar halvlång. Nyper över krön till dum höger 2. Nyper minus. Nyper över krön här till dum höger 2. Nyper minus 40. Sen vänster 3 minus här borta 80. Sen höger 2 över krön här borta 80. Lite krön 30. Vänster 2 minus lucka nu. Vänster 2 minus lucka 80. Öppen höger 1 där borta. Vänster 4 plus 180. Lite krön 30. Höger 4 40. Pass upp. Öppen vänster till vägskäl nyper nu där. Höger 4 40. Öppen vänster till vägskäl nyper. 120. Krön 500. Och så längst bort, det är krön 40, höger 4 minus, nyper 3 lång. Det är krön 40, höger 4 minus, nyper 3 lång, 350. Bra. Vänster 4 över snedsprätt, lång 60, höger 3 plus. Höger 3 plus 80, sen vänster 2, nyper i vägskäl, 120. Sen vänster 2, nyper i vägskäl, 120. Mellan träd, krön, vänster till vägskäl, trångt nu. Krön, vänster till vägskäl, trångt. Till höger 2, minus över krön. Här har vi höger 2, minus över krön. Till höger 4. Till vänster 2 plus, vänster 2 plus här borta. Till vänster 3, nyper något. Till höger 3 minus. 100. Vänster 3 över krön 40. Pass upp. Höger 2 minus nyper. Hinder inner. Där borta höger 2 minus nyper. Hinder inner. Kings 150. Längst bort. Öppen vänster 1. 300. Vänster 3. Sten ytter förbi lada 60. Och så är det krön 60. Vänster 3. Ja, sten ytter förbi lada 60. Krön 60. Höger 3 minus sten inner 200. Så har vi krön 60. Och så är det kort vänster 2 minus i vägskäl sten inner. Kort vänster 2 minus i vägskäl sten inner 60. Vänster 2 minus här borta 80. Kort vänster 5 minus 100. Vänster 5 60. Kort höger 5 över krön 300. Kort höger 4 plus över sprätt 150. Höger 4 plus. Ja, över sprätt 150. Höger 5 över krön 80. Pass upp, lyft 100. Krön 80. Vänster 6, 8, vänster 6 här borta, 50, höger 3 sen, vänster 6, 50, höger 3, 60, här borta höger 3, 60, höger 4 plus över lyft 60, höger 4 plus 60, sen vänster 3, höger 4 plus 60, sen vänster 3, nyper 2 plus, han 3, nyper 2 plus, hinder inner 30, sen höger 2, sten inner här borta nu, sen höger 2, sten inner 40, vänster 4, sten inner, här borta vänster 4, sten inner 30, vänster 3, 30. Vänster 4 plus till sen höger 2 plus sten inner till vänster 2 plus. Höger 2 plus sten inner, vänster 2 plus här borta, vänster 2 plus 50. Vänster 5 minus 40. Och så är det kort vänster 4, 30. Sen höger 3 minus över krön, kort vänster 4, 30. Sen höger 3 minus över krön, 80. Här borta där, höger 2 plus nu. Höger 2 plus 50. Vänster 2 plus öppnar 80. Höger 3 plus till vänster 5, mål. Jävla tempo där inne på det dåliga. Oj, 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 oj. Fan vad frän. Jävla vad det flyttar.